1969 så blev jag proffs. Jag började jobba med en pianist som spelade musik från förr. Och nu nästan 50 år senare. När jag var liten och en farbror fyllde 50, då fick han de facto en käpp. Idag får de barn. Come on if you come in. Come on if you come in.